God morgon. Ja, det är idag söndag. Vi ska ut och cykla, jag och mamma. Det kommer vara asigt varmt ute även idag, så att det kan bli spännande. Just nu är det 18 grader och klockan är 7:50. Det ska bli upp mot 25, så låt mig gissa 26-27. Ja. Jag ska bara fixa lite frukost, jag ska packa och byta om och sådär. Så tänker jag att jag åker väl vid 8:30 någon gång upp till mor. Jag tror inte vi kommer undan att det är jättevarmt, för att då hade vi behövt åka vid typ 5 och så. Och vi hade ju lite kalas igår, så att jag gick och la mig vid kanske 12:30, så att det är ingenting med det. Jag började lite lugnt här med Grace och ja, ursäkta att jag på det i bakgrunden, jag orkar lite stänga av. Nu är jag redo att åka och det här är verkligen mitt favoritlinne ifrån Better Bodies, vanligt så här bomullslinne typ. Med loggan fram till och loggan i ryggen där, va? Och sen har jag mina cykelbyxor från det här märket. De har ju ficka på båda sidorna, vilket är asnice, speciellt när jag ska med mig kamera och snus och nycklar och grejer. Så att ja, nu är jag redo. Klockan är väl 8:55. Så vi drar oss bort mot mamma, pappa och Märta och så ska vi ut och cykla lite. Yeah. Garageplan. Dörr öppna. Hej älskling. Är du pigg och glad idag? Hej. Oj. Du. Vi ska packa den här så vi kan ha den när vi cyklar. Vi ska ha badkläder med oss. Vi drar till Skällinges sjö och hoppar hopptorn. Kom ut i värmen. Ja, kom ut i värmen. Ja, stabilt. Oj. Har du tagit solkräm nu? Nej. Nej, det ska du nog göra då. Ja. Så, Thomas. S-Works. Är det Specialized eller är det ett eget märke? Oj, i liten. Oj, oj, oj. Jävla stor den ser ut. Men det var för att däcken är större, eller? Det är ju samma fälgar, fast det är fetare däck. Åh, fy fan vad äckligt. Hello going. Det är värt. Vad har du gjort? Och så tubbra hon på 2 stycken Ferrari-bilar. Det är söndag idag, Märta. Då äter man inte Ferrari-bilar. Det är bara på lördagar. Jag fick inte mina igår. Nej, du fick ingen igår heller. Nej, det var tråkigt för dig. Man får passa på. Plutten, du får ha någon. En liten köttbulle. Härligt att du har en egen låda här, Märta. Lite mini-köttbullar.
Kan du dansa? Kan du dansa? Ja, har du för dålig balans här på äldre år eller? Mm. Den var svårtuggad. Där kom den ja. Kan du ligga? Bra älskling! Den svalde du hel ja, vad bra. Åh vad härligt. Pappa och Hampus. Ja. Tore i. Och det är varmt med det. Svårare då. Du stannar hemma med pappa. Här. Kolla. Vad trevligt ni ska ha det här. Sitter du bara utomhus? Bara i skuggan. Är vi redo? Ja, det är vi. Vi kan väl gå in på kyrkogården och... Ja. Om det nu är det som krävs. Ja. Vattna lite på någon. Det ser ut. Ta någon grav där och bara... Nej men gud, nu glömde jag lägga ner. Kan du lägga den i min väska eller... Någonstans där den får plats. Nej, jag har inte låst bilen. Nu låser vi nu då. Japp. Lite låg sadel. Men... Ja, lite låg sadel. Sen känner jag att den här är skonsammare för två händer. Det tycker inte jag. Nej. Så du får nog stå för dina egna händer. Det är nya skor du har det. Aha. Det är mina gravelskor. Jaha, olika. Nu var på Mallorca för... Det var 2019. Ja. Då hade jag mina gamla mountainbike-skor. Då hade jag sagt säkert 2 år att nej, jag måste köpa nya. Mina vinfrukt. Och då tog jag inte med dem hem. Blev det då? Lämnade dem kvar och sen året efter köpte jag dem här. Eller tror du, kan vi släppa med dem de här 2 kontrollerna tror du? En gästgå där. Ja, vi ska till den. Vi ska till den, vi tar sikte på den först då. Ja. Halvklart my ass. Åh, herregud. Tur det är så jävla torrt. Ja, någonstans här. Ser ut som att den ska vara vid stenen där.
Gud, ser du cyklarna? Jag vet inte det var så här långt bort. Där står den. Ja. Nu får vi hämta cyklarna. Cyklarna. Nu ska vi ju dit och... Alltså helvete vad mycket grejer man får på sig. Spindelnät och kryp. Jag tror att det är något fel på den. Ja, jag börjar fundera idag så, men det måste vara värmen. Det är värmen, absolut. Den har ju mer 2-3-4 dagar sådana mörker. Men det blir ju inte 2-3-4 sådana här varma dagar i Sverige. Nej, man hinner ju aldrig vända sig här. Nej. Ja. Ja, exakt. Nej, jag ska nog inte åka till Spanien och cykla i alla fall, det hör ju jag. Nej, men jag har fått KOL alltså. Ja, typ så känns det. Och astma på samma gång. Oh my god. Andningen är ju värre än vanligt. Ja. Så ja. Det. Gött. Nu är frågan vad vi ska trava här nu. Som är... Man vill ju gå närmaste vägen. Men du, om vi fortsätter... Gärna nu när vi bär cyklarna med, det är otroligt. Ja, det är hemskt kul. Ja, ja. Nu. Men nu är vi ju där, ja. Vi är där. Om vi fortsätter... Den är ju där. Om vi försöker fortsätta lite framåt här. Vad tror du om det? Vilket håll går vi åt? Jag försöker. Går vi åt det hållet? Vi går ditåt. Ja, gör vi det. Åh, hej då. Det är som att gå i djupsnö. Ja. Fy, vad hemskt. Åh, här var jätteblött. Här var fan ingen väg. Bakom buskaget då. Åh! Mamma, jag orkar inte mer. Åh, det luktar riktigt mycket bajs med. Svar ja. Åh! Hur fan gick du över här? Åh! Ja. Jag är jätteblöt. Ja, jag med. Nej, men alltså. Jaha. Jätteblöt. Oj. Nej, men det var en bra idé. Ja,
Det står en fåtölj där. Jaha, är det en fåtölj? Okej. Okay. Den går vi till. Jag är sjukt taggad. Men då kör vi åt det hållet en bit. Ja. Du ska inte ägna dig en sån här sport i framtiden då. Vad är det för sport? Men det finns säkert en sån här sport, cykelorientering. Jo, det hade jag tyckt var kul. Jag tror du menar kliva i gyttja. Ja, då hänger man ju så här i skogen med cykeln och så cyklar man. Nej, jag ångrar mig. Nej. Nej. Nej, det blir ingenting. Knäpp med hjälmen. Ja, just det. Vänta då. Åh, fy vad mina skor är äckliga. Det är mycket. Ja. Efter varje cykeltur nu för tiden. Idag kör inte mamma sin racer utan vi har en MTB och en gravelcykel. Och vi glömde låset så vi måste släpa dem, det är underbart. Mamma kollar läget om vi kan komma förbi för vi ska dit. Det här är kul att gå. Med cyklar, ja. Åh, vilket trevligt ställe. Ja, du såg den. Kan vi lägga oss ner och dö en stund, eller? Nu ska vi gå vidare. Vi måste ju vara på den kullen. Jag svimmar. Ja. Är det inte så att det är den kullen? Punkt 7. Nej, det kanske det inte är förresten. Vi är ju här. Det är ju den kullen. Det är längre bort ändå. Ja. Nej. Det är den kullen. Är det det? Jag tror det. Jag tror att det är den på andra sidan. Skiten här. All den solkrämen man tog på innan man åkte har ju svettats bort nu i alla fall. Här innan. Men det kan ju vara att det bara ser väldigt likt ut överallt här. Det är väldigt mycket upp och ner. Väldigt. Men jag är glad att vi inte får kalla dem här. Ja. Det är ju något att vara glad för. Ska vi upp på toppen? Ja, den heter ju punkthöjden så det måste ju vara. Men vi måste ha lagat fast alltså. Nej, vi har gått förbi den. Nej, jag tänkte det. Jag tänkte, helvete vad långt vi har gått. Ja. Nej. Det var den andra höjden. Och vilken höjd? Jo, men när vi var på den andra höjden så var vi inte nära. Alltså vi var ju typ här nu. Jaha. Så jag fattar ingenting. Jag vet inte ens var vi kom ifrån. Var den höjden vi var på då? Vi var inte nära när vi var på den höjden. Nej, kanske. Ja, det är jävligt segt i så fall.
var vi ju i närheten innan. Ja. Men nu kom vi längre ifrån. Vi ska väl ditåt då. Där är den ju. Är den ju. Oh my god. Oh my god. Vad skönt. Ja. Ja. Hur trött är man just nu? På en skala. På en skala. Från 1 till 25. 26. 26, ja. Då är jag nog 27, 28, 28 någonting. Borde jag dela den här? Då vill du äta först. Ät du halva först kan jag ta sen. Den är asmjuk. Vad sitta ner. Men morsare. Det måste ju vara. Helvete vilken stor myrstack. Nu är de på mig med. Aj. Men helvete har satt ut den här kontrollen. Helvete vad det kryllar. Vad äckligt. Aj, sluta. Sluta. Det svider. Eller den denna branten då? Ja, det där nu igen. Alltså. Där är den. Oh my god, vad skönt. Halleluja. Har vi tagit alla? Ja, snart. Vi får ta den här först. Nu har jag en myra till. Stick åt helvete. Ja, nu går det en virvelfantar. Wow, helvete vad skönt. Ja, det var jävla gött. Man har fått 20 myrbett med. Ja, minst. Vi bara går igenom myrstacken igen. Ja. Kul. Mamma? Vad tog hon vägen nu? Och gick jag fel håll eller? Gud, jag gick nog jättefel håll. Det är så där. Här. Hoppas att jag ska ha det och hållet bara. Mamma! Säg att jag är väg här. Snälla. Nej. På panik, jag vet inte vart jag ska gå. Fy
litet tror jag. Det är jättefel. Och nu vet jag inte varför mamma är. Nej, jag ska ta en rollet. Jag har gått fel. Var är du? Jag vet inte. Nej, men... Jag går tillbaka till kontrollen. Jag är mitt i ingenstans. Ja, du sa bara att var det sista kontrollen och sen var du försvunnen. Ja, men jag kollade bakåt och då var du borta. Jag tänkte att men jag är åt rätt håll. Men det var ju inte då. Du måste ha gått åt andra hållet. Åh, vilken var det vi tog? 96an. Jag fattar inte, för jag gick ju och sen bara... Men det är ju trist. Jag vet jävla vattenhinder med. Nej. Jo. Nu blev det så fel. Ja. Gick du åt andra hållet? Jag vet inte. Jag trodde jag gick åt samma håll som vi kom ifrån. Men jag gick ju... Jag gick ju inte samma håll som dig uppenbarligen. Nej. Ja, nu är jag här vid den sista kontrollen. Okej. Okay. Nu vänder om till dit. Jag lägger på för jag har nästan ingen batteri kvar. Jaha, okej. Okay, ja. Jag kommer. Där är myrstacken. Mamma skulle gå hitåt. Jag fattar ingenting. Vi var ju där och jag hamnade långt åt helvete borta där. Hör jag henne? Mamma? Nu ser jag dig. Ska vi ner här? Nej, jag fick panik. Jag var långt åt helvete där borta. Ja, jag tänkte, för jag gick ju tillbaka. Och så säger du, var det min sista? Ja, det var det. Ja. Och sen när men så sprang jag förbi myrstacken. Så tänkte jag, det är bara rakt bort. Men jag hamnade ju långt bort där. Så tänkte jag. Helt på. Ja, jag försökte ropa på dig, men... Ja. Det var som att du hade liksom gått upp i röret. Jag blev lurad. Nej, jag kände samma, även om jag hade kartan. Hej, Lukas! Hej! Nu kommer du pussas lite. Hej! Hur mår du? Jag är jättesvettig. Det är så varmt. Ja, det är så varmt. Jag ser att jag har en sån som dig där på armen. Knasigt, va? Du rör ner den här. Det är inte rivas det. Bed and breakfast, sjätte rum. 0706-99-1346. Påfyllning av vattnet och allt. Helvete, vilken schysst parkering. Vad brant. Mina knän dör i de här uppförsbackarna.
Du, det är så jävla varmt. Ja, det är hemskt faktiskt. Det var inte kul. Tack. Du sa aldrig vad du ville ha. Nej, men det går bra. Jag klämmer en banan först. Ja, så jag faller inte. Ja, det gör. Kan du lägga den i min väska eller? Ska du ta den? Alltså, jag kommer inte kunna sitta. Alltså, så jävla kort, Jenny. Hon ja, gick ju från stranden innan bakom mig. Ja, sjukt kort. Jag såg ju när jag gick till kassan att det var vegansk glass. Jaha, vad är det? Salt, karamell och kokos. Lät ju det jävligt trevligt. Ja, tack så mycket. Han såg att jag inte fattar vad sotorna var. Jaha. Eller hörde du inte? Han var det en innanför dörren. Jaha. Han bara, yes, tack. Vi är nere i mini. Vi har ju varit nere på, inte under 27. Inte under 27, nej, nej. Nice. Nämen! Hundgrinden här! Hej älskling! Hej! Mamma är ute och hälsar på mamma. Här kom du ut. Hej! Den var lite större den bullen som hon hade. Den var lite tjockare. Men den var lite plattare, större huvud hade den. Lite mer kompakt. Börjar du bli orolig eller? Herregud alltså. Vi vill i skogen också. Vi tappar bort varandra i skogen. Det blir det mest obehagliga. Kan vara det varit vilse ihop. Men jag var vilse helt själv. Det var nice. Jag hade önskat att man kunde åka och handla lite nu. Men det känner man ju att det är man ju lite väl lökig för. Helvete vad varmt det har varit. Det ja, tänkte då anstränga dig i den här värmen. Vad sa du att medeltemperaturen var? 42. Nej. Nej, 32. Ja, högsta var 42. 7 var nog medeltemperaturen och maxtemperaturen var 42. Ja, det var otroligt jävla svettigt alltså. Det hade varit svettigt att bara ligga still. Fan. Och så cykla på det. Ah, Märta, man har ju ont i hjärtat nu alltså. Ja, så jag fick akut KOL där helt plötsligt i skogen. Du hade tuppat av på riktigt, Märta. Det var så varmt i skogen i solen så att man nästan... Nu har du blåst ett jävla skit. Inte en vindfuss. Ja, vi har tuppat om på båda sidorna för att det kommer in lite. Ja, det blåser inte. Alltså jag är så inte hungrig nu när det är så här jävla varmt. Men ja. Loppet man kan vinna på den. Ja. Det är nog mer än 10. Ja, det var inte ens vinst. Skit. De börjar likadant. 100 000. Jävlar, startar exakt likadant. Det hade varit sjukt om vi hade vunnit det. Resultat blir exakt likadant också kanske. Mm. Ska vi ta en resa då eller? Nej, det är 1 miljon. Är det 1 miljon? Ja, det var inte exakt samma då. Men det går bra med 1 miljon också. Det går bra med 1 miljon också. Jag fick 30.
miljoner. Då åker vi till Åre över, över nyår. Norge, över nyår. Norge. Hej. Yes. 1 miljon. 1 miljon till. Ja. En till. Ja, det är inte det. Det är en garanterad vinst. Sjukt det har varit. 1 miljon. Det händer ju inte att man vinner det. Nej. Det kommer vara 30 på extra chansen där. Tror du det? Ja. Tror jag det. Eller det kan vara 60 man. 30 eller 60 på extra chansen där nu. Nej, gånger 5. 0 gånger 5, det blir inte mycket. Nej, det blir inte. Det genererar det. Det blir 5 kronor då eller? 0,5. Det blir 0. Vad är rimligt? Det är ju inte rimligt att det står 1 miljon där. Chansen finns väl? Eller har du... Vet du? Ja, det kan det stå vad som helst. Men jag har aldrig sett att det har stått 1 miljon på dem. Nej, men de kanske inte kommer till dig. Nej, det lär de ju inte göra. De lär inte komma 30. Tjena, hur funkar detta? Det är fan 60. Men vad fan, det kunde ju i alla fall vara 30. Ja, det var för jävligt. Kassan. 0 kronor i vinst. Vi lägger ut det på familjesidan där. Inte ens Edwin åker ju de längre. Ja. Men, ja, tog av den då. Inte det gröna. Kul att jag träffat två grannar i garaget nu. Så aldrig har sett. Jag har bott här 1,5 år. Det här är helt otroligt att komma hem till. Och då har jag ändå helt jävla stängt här. Men jag är hemma och jag håller på att steka på lite sån här... kycklingkebab som jag köpte häromdagen. Det blir nice, jag behöver något snabbt, enkelt och energirikt. Jag har inte fått in så mycket, ja, nu såg jag hur mycket min lunch bestod. Det var ju typ glassen och sen lite korv och potatismos. Jag var inte så hungrig när vi kom hem. Jag stekte upp hela förpackningen och så tänker jag att det blir lite lunch av resten till jobbet imorgon. Så har jag tagit en dusch och nu vet när man är så varm så att man hoppar in i duschen innan den har blivit varm. Utan man bara vill bara ha kyla. Och jag skulle kunna gå in i duschen igen för att jag är så jävla varm och det är så varmt här inne och jag får panik. Så nu måste jag bara få färdigt det här så fort som möjligt. Sätta mig i soffan med fläkten på och bara... Ja, då blir det kycklingkebab. Pommes och så såser. Vi smakar. Jag har också druckit typ 3 liter idag. Så jag har varit helt full i magen. Så nu ska jag äta så bara. Det finns ingen plats. Jag är helt uppstoppad för fan. Och jag orkar inte vara goda med. Jag har typ hoppats på att den skulle vara lite äcklig. För den var ganska dyr. Men wow. Och sen såg den lite så curryaktig ut. Men det var den ju inte. Himla trevlig. Den blir hemmagjord kebabtallrik. Just den biten var kanske inte helt färdigstekt. Jag hade lite bråttom. Lite fettiga. Men ja. Ja, jag kom hem i söndags, idag är det torsdag och jag har ska redigera färdigt videon. Men jag filmade aldrig något mer efter jag kom hem, för jag kom hem kanske vid 6 och så duschade jag, käkade och sen gjorde ingenting för att jag var så jävla trött. Alltså det var... den jobbigaste cykelturen jag har gjort någonsin, tror jag.
Det var ju mellan 27 och 42 grader när vi var ute. Och medeltemperaturen låg på 33 kanske, 34, 32, 33, ja, ish. Och det var, alltså vi hade cyklat en bit så kände jag bara, mina ben skakade så mycket. Och jag insåg ju först, alltså det kändes som jag skulle ramla. För att mina ben var så jävla darriga. Och jag trodde det var något fel på cykeln, alltså det kändes som att den skulle gå sönder. Och sen andningen, alltså det var också så väldigt mycket upp och ner. Andningen var katastrof för att det var så jobbigt när man körde upp för och så var det skitvarmt och det kändes som att man fick ingen luft. Ni vet när man andas kall luft att det är lite skönare på något vis. Eller? Ja, det var i alla fall jobbigt att andas och sen mot slutet hade vi kört så mycket uppförsbackar så jag fick gå en del för att mina knän inte riktigt pallade. Men ja, och i slutet var jag också så jävla trött. Vi var ute i från det att vi började cykla till att vi var tillbaka till bilen igen. Ja, hela cykel och gå rundan var 4 timmar och 40 minuter. Så vi var ju liksom tvungna att stanna där på vägen hem. Vid ett litet hus och be om vatten för att vi höll på att smälla av. Det var en jobbig cykeltur och det blev väldigt sent. Vi var nog hemma vid typ 23 eller någonting tror jag. Så nu ska jag sätta mig och redigera färdigt. Jag tackar bara för att ni har tittat på videon och hoppas att ni uppskattade den. Vi ses igen i nästa. Puss och kram, ta hand om er.